Ett kanslihus som stod klart från början 1952. Och då hade länsstyrelsen drygt 100 medarbetare. 1968 då gjordes en större ombyggnad till landsstatshuset. Och nu är det så att efter 1,5 års arbete så är det dags för oss att göra en återinflyttning till vårt kära gamla hus. Ett gammalt hus som har blivit som nytt. Därför att det är så fantastiskt fint när man går runt och kikar. Hur ljust och fint det har blivit. Hur öppet det är. Och inte minst, som känns så väldigt bra, så har våra önskemål och byggarnas och hyresvärdens ambitioner att göra huset mycket tillgängligare än vad det var tidigare uppfyllts. Och det känns ju kanon.